Innan vi ramlar igång med den andra delen av kursen som handlar ju om att egentligen att paketera data och funktioner. Eller variabler och funktioner kanske vi ska kalla det då, på något sätt här då. Så tänkte jag skulle prata lite om det som skedde i slutet på förra veckan, nämligen examinationerna. Är ni något nyfikna på hur det gick för er som grupp? Jag har inte mycket att välja på. Jag tänkte jag skulle prata om det. Jag bara fixar igång Slack här också. Så. Då ska vi se. Jag kan kladda här. Och den där har jag inte synkat. Det måste man göra. Så då ska vi se då hur det här gick egentligen. 2017, det var förra året det. Jag orkar inte kolla statistiken längre tid tillbaka. Antalet registrerade då är väl intressant, va? Antalet som är godkända, antalet som har komplettering och antalet UN. Det får väl säga någonting om på något sätt hur det gick för er som grupp och så jämför med lite hur det gick förra året. Är det någon skillnad egentligen? Antalet registrerade förra året var 174. Då hade vi ett överintag kan man lugnt säga som våra chefer inte hade talat om för oss att de hade gjort. Men 174 hade vi i alla fall då. Och i år så är det 138 som var registrerade examinationsveckan. Av de här så förra året var det 101 som blev godkända. Och i år är det 70 som är godkända. Och det är alltså av de som läser kursen och inte har tillgodoräknat sig några gamla resultat eller något sånt, utan det är 70 nya gen alltså. Komplettering förra året var 7 och det är 7 i år också. Det kanske är som så att vi har godkänt någon komplettering alla redan, men ja, storleken är ungefär densamma, va? Och UN. Det var 4 förra året och det var 3 i år. Det ser ut som det brukar göra. Anledningen till att det var 101 förra året där, det var väl kanske då att vi hade ett litet överintag minst sagt. Och förra året så tog alla tiderna slut måndag, eller vad säger jag, torsdag, fredag. Och vi var tvungna att ta måndagen i anspråk, så blev det inte år. Jag tror det var 20-talet tider lediga. Under fredagen eller någonting i den stilen i alla fall. Men utfallet är ungefär som det brukar se ut. Det vill säga, har man gjort examinationsuppgiften så ramlar man igenom frågorna också. Utan några större bekymmer. Det ser jättebra ut. Ni är duktiga. Fortsätt jobba på som ni gör. Det är jättebra det här då. Några frågor runt omkring det där. För då ska vi ta och ramla igång med den andra delen. Men innan vi gör det då, jag menar det är 77 här som kommer att bli godkända. Och då kan vi ta 77 minus 138, det blir ju 50-60 pers, va? När ska de få chansen här då? Ja.
Det är det vi kan gå in och titta i schemat. Jag kommer lägga ut tider på något sätt för det här eftersom det är en så stor grupp. Så ser vi att måndag den 22 här så är det alltså förnyad examination då av examinationsuppgift 1. Så måndag den 22. Och då kommer det vara deadline, precis som det var inför den här ordinarie examinationen. Så 7.30 på måndag den 22 kommer det vara deadline. Och registreringen här den kommer väl öppnas någon gång här, torsdag, fredag. Torsdag kan man väl säga, kommer jag lägga ut tider. Så man kan boka in sig, va? Så är det som så att man ska ha en förnyad examination, så från och med torsdag den 18.10 kommer det finnas tider att välja mellan. Men det kommer ju finnas information runt omkring det här på kursens webbplats såklart. Precis på samma sätt som det ser ut här. Alltså det kommer ju att fyllas på här under förnyad examination. Okej? Okay. Släpper vi det och sen tittar vi lite närmare på den sjätte föreläsningen här i kursen. Vad det är för någonting som den ska behandla. Om vi tittar på nyckelorden så står det inkapsling där. Okej, vad betyder det där egentligen då? Egenskaper. Ja, properties, det pratade vi om förra föreläsningen. Metoder, vad är det för någonting? Ja, det är samma sak som funktioner, bara att de är skapade inuti ett objekt kan man säga. This, vad det nu är för någonting. Designmönster, vad är det för någonting då? Ja, har vi lite exempel på designmönster här? Det är factory, också constructor och konstruktor, funktion, new, instanser, prototyp, construct, constructor, prototype, class, OLOO. Massvis med nya begrepp. Så vi slänger oss med här nu då, det här får vi introducera det hela, men allting syftar ju till att ni ska kunna så snabbt som möjligt egentligen börja jobba med den andra examinationsuppgiften. Så jag tänkte faktiskt att jag skulle börja den här änden, att vi ska titta på, alltså på den andra examinationsuppgiften, bara för att jag ska sälja in lite det här, vad det är för någonting som ni egentligen behöver ta till er. Ni ska inte börja med den andra examinationsuppgiften efter föreläsningen här, utan då ska ni börja jobba med de olika övningsuppgifterna som finns. Men jag tycker jag kan ta och introducera den här andra delen med utgångspunkt från examinationsuppgiften. Jag ska inte gå in på den jättemycket och djupt, utan det handlar om här det är att ni ska skapa ett kortspel som kallas 21 enligt de reglerna som står här i examinationsuppgiften. Det här är inte blackjack på något sätt, utan det här är spelet 21 och det finns lite olika regler för hur det här spelas. Men ni ska följa de anvisningarna som finns i uppgiften, va? Finns det lite olika krav här? Hur det här ska gå till. Och framförallt det så går det här ut på att okej, när ni ska spela ett kortspel, då kanske man är i behov av en giv, man är i behov av spelare, man är i behov av kort, man är i behov av kortlek, kanske ett spelbord och vad det nu är för några olika typer av objekt som är inblandade i ett spel, va? Det är bara att tänka lite på hur fungerar det här i verkligheten. Ja, då finns det ju lite olika personer som är inblandade. Det finns lite olika fysiska saker som kort till exempel också. Va? Och det är det vi ska efterlikna här. Och för att vi ska kunna börja jobba med de här sakerna så måste vi skapa de här objekten också. Va? Och det är ett av kraven som finns här nämligen. Det är att ni ska skapa objekten på lite olika sätt. Jag har förenklat den här uppgiften lite från förra året där det var tre olika sätt som ni skulle skapa objekten på. Nu är det två och det är de mest vanligt förekommande sätten att skapa objekt på, skulle jag vilja påstå egentligen.
i JavaScript. Ni ska jobba med någonting som heter då ett designmönster som heter Constructor Prototype. Och med hjälp av det så ska ni då ta och skapa objekt. Ni ska också ta och skapa objekt med hjälp av class-syntax, en nyare syntax som finns i JavaScript. Vilken av de här är bäst att använda? Ja, det beror på vem man pratar med. Det finns någon som tycker att den nya class-syntaxen som vi kommer gå igenom i dagens föreläsning eller presentera, att den är förkastlig, den tillför ingenting till språket. Men vi ska ta och titta på den i alla fall. Och så finns det de då som tycker att det här Constructor Prototype, det är liksom the state of the art. Det är den bästa som finns. Och vill inte ta i den här nyare syntaxen då med tång ens. Va? Okej då, varför väljer vi då i den här kursen då att prata om och diskutera runt kring den här class-syntaxen då? Jo, för den kursen som ni kommer att läsa här i nästa läsperiod som handlar om klientsideprogrammering då. Där kommer ni att jobba med någonting som, ja, vi kan bara kalla det komponenter. Och komponenter, de skriver man med class-syntax. Och den reflektionen som Johan och jag gjorde förra året var att de studenter som valde att skriva sina program i nästa kurs med hjälp av komponenter och class-syntax, de skrev väldigt mycket bättre kod. Så därför så kommer vi lägga lite större vikt vid class-syntaxen i den här kursen. Eftersom ni kommer ha glädje av det på ett annat sätt kanske då i den kommande kursen. Så tänker vi runt omkring det där i alla fall. Men för den sakens skull så kan vi inte bara strunta i alla andra sätt som man kan skapa objekt på i JavaScript. Så därför har vi med också såklart den här Constructor Prototype-delen. Och den finns även med som en del av examinationsuppgiften. Och förutom de här två så finns det ju mängder med andra sätt att göra det här på. Vi har bara plockat fram ett urval här. Det är det som är lite bakgrunden till varför föreläsningen ser ut som den gör här idag. Övningsuppgifter. Som till exempel den här som heter Lego-tillverkaren. Står det här angivet här nu då? Det är lite olika delar i den här övningsuppgiften där man ska ta och göra det enligt fem olika sätt alltså att skapa de här grejerna. Och där får ni en introduktion alltså till de olika sätten som man kan skapa objekt på. Som vi tycker är viktigt att man har med sig. Värdera ingenting i på något sätt vilket som är den bästa av de här. Jag säger bara liksom att class-syntaxen där, det är den som ni kommer att använda er av. Troligtvis i alla fall, det är lite upp till er själva. Va? När ni kommer att skriva kod sen i kommande kurs då, som kommer här då. Men det är viktigt att ta koll på de andra delarna, för återigen är det som så här att det finns ganska mycket kod skriven ute i JavaScript. Vi måste kunna förstå den som finns där. Och i olika situationer så kanske olika sådana här design patterns eller designmönster passar bra på olika sätt. Va? Men i examinationsuppgiften så ska ni skapa objekten alltså på minst två av de sätten som finns uppräknat där. Sen om ni väljer att skapa objekt på ytterligare sätt, det har jag inga synpunkter på. Men minst de två som finns angivet i examinationsuppgiften, de ska ni använda er av. Och det är då det som är bakgrunden till de här nyckelorden. Jag kommer att nämna ett designmönster som heter OLOO. Jag har faktiskt inte kollat upp det vad som har hänt sen senast jag hade den här föreläsningen. Jag själv använde jag det inte. Utan jag använde mig faktiskt just av det här Constructor Prototype och sen class-syntaxen. När jag sitter och skriver mina egna applikationer. Eftersom jag har den bakgrunden som jag har från C++ och Java och C# så tycker jag class-syntaxen är väldigt trevlig för den påminner i stor utsträckning om hur det ser ut i de språken. Så har ni erfarenhet ifrån andra objektorienterade språk som är C-härledda, C++, Java, C# till exempel, då kommer ni känna igen en hel del i class-syntaxen.
Ja, vi tar väl och vevar igång här. Det är lite svårt för mig att se här, kanske. Okej, här har vi lite lösryckt kol, om man får uttrycka mig lite slarvigt. Ungefär så som ni har skrivit hittills faktiskt. Det vill säga, ni har några variabler kanske, och sen så har ni någon funktion. Och nu finns det ju inga kommentarer, så det är kanske inte så himla lätt att lista ut vad gör den här koden egentligen. Det här är 1, 2, 3, 4, 5 rader kod kan vi säga. Ni kan ju tänka när man börjar skriva större applikationer som är hundratals, tusentals rader kod, om vi fortsätter att skriva det på det här viset. Hur sjuttsingen ska vi lista ut vad koden gör? Så jag menar, det som vi behöver göra här egentligen här nu när vi ska börja skriva lite mer större applikationer. Fler rader kod i våra program. Vi måste organisera det här på ett nytt sätt då. Det är inte kanske så lätt att lista ut egentligen vad den här koden gör. Vad är bakgrunden? Vad är det för någonting den här ska efterlikna? Nu är det kanske lite lättare att tala om vad är det för någonting som den här koden ska efterlikna. Jag har ju ramat in koden där i en liten låda som står det die uppe då. För det här ska symbolisera en tärning och ett tärningskast. Så vi behöver alltså kapsla in våra variabler, vi behöver kapsla in våra funktioner i en låda, behållare, på något sätt va? Och sen så kan vi sätta en etikett på den här lådan, behållaren eller objektet som det faktiskt blir frågan om. För ett objekt, det kan inte bara innehålla egenskaper, properties. Det här namn-värdeparen som vi diskuterade va? under förra föreläsningen. Utan det kan även innehålla funktioner. Kod med andra ord. Så data ihop med kod. Så det här med när vi stoppar in så att säga variablerna inuti ett objekt, då kallar vi det inte variabler längre, då kallar vi just egenskaper, properties. När vi stoppar in en funktion inuti ett objekt, då kallar vi det inte funktion längre, utan då kallar vi det en metod. Det här är liksom, det är bara språkligt så att säga, men det är bara för att man ska veta vad man pratar om. För pratar man om en metod, då vet man okej, den där är knuten till en viss, till ett visst objekt eller en viss typ. Vi kan skapa våra egna typer också dessutom. Så det är bara frågan om hur åstadkommer vi den här orangea rektangeln så att säga runt omkring vår kod då. Och då finns det lite olika sätt som man kan göra det här på. Och vi ska göra ungefär den resan som JavaScript har gjort så att säga genom åren där man har hittat på nya och nyare och nyare och nyare saker för att göra det här enklare, bättre, enklare inom citationstecken kanske. Alltså, men förändra det här sättet som man kan välja att skapa objekt på. Men vi ska ta det från första början i tanken.
Så där har det väl kanske sett ut. Fram till och med den här föreläsningen har vi skapat objekt, va? Där bara innehållet en egenskap. I det här fallet så, vad är det för någonting som är viktigt med en tärning? Ja, det finns väl många olika viktiga aspekter på en tärning, men alltså dess, vad den visar så att säga. Vad det är för någonting som har kommit upp då. Face value på engelska. Och skulle man ta och skriva ut det här nu då, som på rad 7, då skulle vi få ut undefined såklart, va? Men det som blir nytt här nu då. Det är att vi kan också stoppa in funktioner, eller det som vi kallar då metoder då, som roll här på rad 5 inleds med där. Roll och så, ja, det är ju namnet på funktionen, va? Och sen kolon, och sen så har jag använt den här syntaxen med function, och sen parentes och så klamparentes. Och vad är det för någonting som händer inuti den där funktionen då? Ja, det är helt enkelt att den slumpar ett värde här i det slutna intervallet mellan 1 och 6. Och det är det som man kommer tilldelas face value. Så det som händer här egentligen i den här funktionen, om vi ska bara som hastigast titta på det, så tittar vi på math.random som ger ett värde mellan från och med 0 till 1. 0,999999. Och där multiplicerar man sen med 6 och sen så tar vi bort decimalerna med MathFloor, och då får vi ett värde mellan 0 och 5. Och så lägger vi på 1, va? Plus 1, och sen så blir det mellan 1 och 6 istället. Och det är precis den sexsidig tärning som vi använder oss av här. Det där resultatet sen då, det tilldelar vi just den här face value. Genom några andra lustigheter som finns här då. Känner ni igen allting i övrigt, eller? Ja. This. Vad sjuttsingen är det där för någonting egentligen? Förlåt? Istället för lätt. Nej. Det är det inte faktiskt. Alltså, då får vi nog ta och rota i det här lite. Ungefär på samma sätt som vi har tittat på det här lite tidigare, nämligen vad det som hände. Händer egentligen emellan de här klammerparenteserna, för där skapar vi ju ett objekt med en objektliteral, va? Och sen så har vi die här som refererar till det här objektet. På stacken så lagrar vi alltså en referens, die i det här fallet. Och den refererar till vad då för något? Jo. Vårt objekt. Det här objektet innehåller då face value. Och så innehåller den även koden för funktionen som heter roll, va? Det är det som det här objektet innehåller. De flesta av er när ni löste examinationsuppgiften jobbade faktiskt med externa, eller vad ska jag säga, typer, math. Många av er använde math min och math max. Då skrev ni ju math och sen så dot och sen max eller min, va? Så använder man math då för att referera, ja,
egentligen till ett objekt som innehåller en funktion. Så är det som så att vi vill här anropa roll. Då använder vi referensen till objektet för vilken vi vill exekvera funktionen som heter roll. För det som händer där på rad 10, det kommer ju innebära helt enkelt att vi exekverar den här raden kod som utgör själva funktionen. Och här får ju face value ett nytt värde. För vilket objekt då? Jo, det här objektet. Så när vi anropar dieRoll här och fortsätter ju exekveringen här uppe. Och när vi är inne i den här funktionen, kommer vi åt die då? Vad den refererar till? Nej, det gör vi inte. Inte via die i alla fall. Men vilken tur då att det finns en automatisk variabel, kan vi kalla det då. Eller egenskap kanske snarare. Som skapas som heter this. Och this den finns på stacken precis som die, men vi kommer inte åt die när vi är inuti den här funktionen. Referera till samma objekt som die gör. Så via this så kan vi hålla koll på, om man uttrycker det väldigt slarvigt, men det brukar vara rätt så bra att tänka på det här sättet, men det är inte korrekt alltså. This refererar alltid till objektet som kör koden. Nu är det ju inte något objekt som kör någon kod, utan det är ju någon annan som gör det. Typ V8. I vårt fall, som motorn heter. Vi kan bara uttrycka det ännu slarvigare, men något mer korrekt. JavaScript är det som kör koden, va? Men vi får lite lättare att tänka på hur saker och ting fungerar här. Egentligen med, om vi tänker oss att det är det objektet som kör koden. Och vill vi påverka det här objektet som kör koden på något sätt, alltså förändra dess egenskaper på något sätt, då måste jag skriva this dot. Och sen i det här fallet face value. Skulle jag istället skrivit let här framför face value och tagit bort this, då hade face value i så fall blivit en lokal variabel inuti funktionen som heter roll. Och värdet hade gått upp i rök efter att vi hade lämnat funktionen. Ja. Frågan gäller här om jag nu tar och skriver utanför någonstans. Som där. Refererar den då till någonting? Ja. Det gör den. Så nöjer vi oss med det. Det har nämligen att göra med att just i den här miljön som vi håller på att koda i den här kursen så är vi i Node. Och då skriver vi all vår kod här i någonting som man kan då kalla en modul egentligen. Och det är utifrån modulen som vi exporterar saker och ting. Och modulen, det är ingenting annat egentligen än ett objekt. Men det ser vi inte. Så ja, den refererar till någonting och så nöjer vi oss med det. Så this är det som är den stora nyheten här, höll jag på att säga, då, som vi använder oss av. Och det blir tydligare sen när vi kommer lite längre fram här också vad det är för någonting egentligen. Förhoppningsvis det är det som är målet med det här. This är rätt relevant att man förstår. Så det är därför jag lägger lite extra tid på det och betonar det. Men vi ska titta lite mer på det här egentligen.
För det här sättet att skriva det då, och det här exemplet som var det som vi tittade på alldeles nyss här i Visual Studio Code. Det där använder man för att skapa en tärning. Okej, jag är i behov av två tärningar. Ja, då måste jag duplicera den här koden, va? Behöver jag 10 tärningar? Ja, då behöver jag 10 stycken sådana här. Let die tilldelas någonting, va? Die 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det bör snart låta som en film här. Så det är inte så kul kanske, va? Jag menar, ponera här nu att jag har behov av 1 miljon tärningar. Eller 1 miljon några andra objekt. Eller 9 miljarder om vi ska hålla koll på alla människor som finns här på jorden. Då funkar det inte så himla bra det här, va? För helt plötsligt så konstaterar man att ojsan, jag vill förändra hur en tärning, hur en människa ska beskrivas i mitt program. Vi ska inte bara ha, till exempel om vi nu har ett personobjekt, vi ska inte bara ha förnamn, efternamn, personnummer, vi ska ha skostorlek också på alla. Men är det som så att jag har 9 miljarder sådana här i mitt program, så måste jag gå in och ändra på 9 miljarder ställen. Nej. Det här sättet att skapa ett objekt på, det är ju jätteenkelt att göra bara liksom rakt upp och ner sådär, men har vi flera stycken instanser av det? Alltså objekt. Ett objekt är en instans, säger man. Så behöver vi göra saker och ting på lite annorlunda sätt. Men innan vi kommer till det här lite annorlunda sättet, då måste vi få en lite mer förståelse för vad this är. Här har vi två tärningar och tar jag väl lite luft emellan här. Det här känner ni igen kanske en del av er som jag examinerar åtminstone. Jag tycker om luft i koden, men inte för mycket och inte för lite. Lagom. För då blir det lättare att läsa. Vi har en funktion allra överst. Den heter fortfarande roll för det här rör tärningar. Och det enda som den gör där nu då, det är liksom this.faceValue. Va? Nu har vi inte ens något objekt längre här ju. Vad är det här för någonting? Och det här är ett steg på vägen bara för att förklara lite hur this fungerar. För jag behöver inte skriva det här inuti ett objekt precis som jag gjorde här tidigare, utan jag kan skriva this rakt in i en funktion som är lösryckt. Precis som de här lösryckta funktionerna som ni har så kodat, va? Det går alldeles utmärkt. Och ska jag väl egentligen ta och byta plats på dem där. Det blir bättre, tror jag. Då kan jag skapa ett tärningsobjekt här. Face value colon undefined. Egentligen behöver jag inte skriva face value colon undefined, men det är bara för att det ska bli tydligt här att jag är intresserad av att det här objektet ska ha egenskapen face value. Och sen så ska det dessutom finnas en funktion som heter roll också. Så nu är roll deklarerad utanför det här objektet. Men jag bara pekar ut att roll ska minsann, vi ska använda den inuti den här funktionen. Och det här är en lite ny syntax, eller nyare syntax. Och det är rätt så vanligt om man tittar på gammal kod att man kanske är tvungen att skriva på det här viset. Men det har man kottat ner nu från och med ECMAScript 2015 eller när det nu inträffar. Så då räcker med att jag bara skriver roll här. Men det där kan vara en bra syntax att känna till. För här kan jag ju liksom istället för att döpa den där till roll så kan jag kalla den my roll istället till exempel. Om jag nu skulle av någon anledning vilja byta namn på den. Men nu vill jag inte det. Men det är ju fullt möjligt att göra.
Det påminner väldigt mycket om det tidigare sättet att, som jag visade här. Alltså vi skapar en tärning. Jag kan ju skapa en tärning till då, face value, men den har jag inte kopplat ihop den med någon funktion här. Men däremot så är det fullt möjligt faktiskt att göra det. Nu tror jag inte det var någon av er som jag examinerade som använde sig av call till exempel eller apply när jag använde max och min på math. Ni har ingen minne av det i alla fall. Men vi ska försöka förklara det här på något sätt då. Så måste det se ut. Vi kan ju kasta den här tärningen som den här tärningsobjektet eller objektet som DAI refererar till. Det är inga konstigheter. Referensen till objektet punkt roll. Hur ser det här ut? Ja, det ser ut som tidigare. DAI som vi har där uppe refererar till ett objekt, va? Som innehåller face value och en referens till en funktion, va? Roll. Hur är det som vi hittar här uppe då? Egentligen, det är ju den funktionen som vi har kopplat här, va? Och här har vi ju själva vårt tärningsobjekt. Så när man tar och skriver die roll här så kommer det där ju att innebära att this här uppe refererar till det här objektet, va? Och då slumpar vi ett tal mellan 1 och 6 och då kommer face value här kanske att få värdet 4 till exempel. Så this refererar alltid till då objektet som kör koden. Det är inte sant att uttrycka sig på det viset, men tänk så blir det här rätt och lätt. Vi tittar på lite annat sätt att göra det här på då. Och allting i det här syftar ju då till att vi ska tala om för funktionen vad this är för någonting. Och ett annat sätt att göra det här på, det är som vi tar och tittar på nu ska vi se här. Vi tittar på det här sättet att göra det på med hjälp av call då. Vilken funktion ska vi köra? Jo, vi ska köra den här funktionen, va? Roll. Och den ska anropas. Call. Och vad ska den anropas för objekt då? Ja, det är det som vi skickar med här. Die to. Så för det här objektet som vi har där så ska det här köras. Då kommer roll att exekveras. Och det här värdet, det är det värdet som this får när den funktionen exekveras. Die2 refererar till någonting och this, när vi befinner oss här inuti, refererar till samma objekt när vi skriver på det här sättet, va? Så med andra ord, beroende på
vilket objekt det är som är inblandad vid exekvering av funktionen, så kommer this att referera till olika objekt. I det ena anropet här, då kommer this att referera till vårt die-objekt. I det här anropet, då kommer this här uppe att referera till vårt die2-objekt. Vad är det för någon fördel med det här då? Jo, vi har två helt separata objekt och de delar på en och samma funktion. Vi behöver inte skriva vår funktion mer än en enda gång. Men det här är ju ett så knöligt sätt att göra det här på. Kan man ju tycka, men vadå? Anropa en funktion. Alltså, det där tycker jag det ser lätt och bekvämt ut att anropa en funktion, va? Det är fruktansvärt komplicerat. Typ. Det är inte lika intuitivt kanske, va? Vad det är för någonting som händer och sker. Utan det som är det vi vill uppnå och det vi vill göra här, det är att koppla ihop egentligen, om jag uttrycker mig på det viset som jag gjorde innan den här föreläsningen då, variabler med funktioner i ett enda paket. Eller egenskaper och metoder som vi kallar det då när vi har väl stoppat dem där i ett och samma paket. Det enda som den här bilden visar är ungefär det som jag har diskuterat här. Vi pratar om call, men det finns också någonting som heter apply. Och det enda som är skillnad mellan de här två, det är att call kan vi då skicka med ytterligare argument till funktionen. Om det nu är som så att funktionen som vi anropar, small talk i det här fallet som den heter, har en parameterlista. Då vill vi kunna skicka med data in till den. Va? Så i det här fallet här, när jag använder call som jag tittade på tidigare, så kan jag då bara skriva ett komma och sen så en sträng och då kommer vi anropet av small talk då komma hello att överföras till parametern greet. Finns det fler parametrar här? Ja. Och komma separerar vi dem bara. Hur många var det som använde spread-operatorn när ni anropade MathMax? Vad då gjorde ni det här? Ni såg till så att arrayen blev komma separerad. Ja, ungefär så i alla fall. Men man skulle också kunna använda, istället för call skulle man kunna använda apply. Och skillnaden mellan de här två då, det är ju att istället för att vi har flera argument här nu då, komma separerade, kan vi skicka in ett argument i form av en array som innehåller flera element om det är så att det behövs. Det är det som är skillnaden mellan de här två. Annars är de exakt likadana. Den här bilden är bara liksom en annan vinkling av exakt samma sak som jag pratade om på förra bilden. Istället för att en tärning så är det en person här med flera egenskaper. Namn, age och sen talk då för att någon metod här. Same same but ja, not so different. Efter pausen så ska vi börja titta på det med designmönster. För vi har ett problem här, nämligen att om vi nu skapar flera objekt som ser exakt likadana ut, då vill vi inte riskera att vi kanske av en olyckshändelse gör någon lite skillnad på olika objekt.
det är då såna här saker som man har hittat på då med ett designmönster som heter factory som vi använder oss av för att tillverka ett objekt då. Men det tar vi efter pausen. 10 minuters paus, kvart över kör vi igång igen. Då börjar vi med det simplaste, det som heter factory. Vad använder man det här till? Jo, för att tillverka objekt så att de alltid ser exakt likadana ut. Och det här är ingenting annat än en funktion helt enkelt som returnerar en referens till ett objekt. Så om vi har den här koden så tar vi väl och tittar på den i Visual Studio Code istället. Det här har vi själva factory. Det som är markerat här är helt enkelt en funktion vars uppgift är att skapa objekt så att de alltid ser likadana ut. I det här fallet så är jag intresserad av ett objekt som alltid har en egenskap som heter face value och alltid har en funktion som heter roll. Det är det som objektet ska innehålla. Ponera nu att vi inte ville skapa det på det här viset utan vi skulle ha den här traditionella sättet att göra det på. Om man nu gör det på det här viset så är det ju lätt hänt alltså, om man är dålig på copy and paste programmera att man kanske råkar stava fel på en egenskap. Plötsligt har vi ett tärningsobjekt, eller det är egentligen som ska vara ett tärningsobjekt som har en egenskap som inte heter face value utan någonting annat, fake value. Så det är det här som jag vill råda bot på. Vi vill inte liksom ha kod som vi dels kanske upprepar och sen kanske problemet är att vi inte upprepar koden på det viset som vi ska göra. Det vill säga vi får två objekt som har olika egenskaper i det här fallet. Och lösningen på det här är ju att vi har en funktion som returnerar ett objekt. Precis som den här funktionen som heter createDie gör. Det den gör på rad 4 till och med 9 det är att den skapar ett objekt med hjälp av en objektliteral. Och sen så har vi då egenskapen face value och vi har metoden roll också. Och när vi tar och anropar den här funktionen som vi gör då på rad 13 här, createDie, så returnerar den ju precis det som står här på rad 10. Nämligen en referens till det här objektet som vi precis har skapat. Och sen så fungerar det ju som vanligt här med att vi kan anropa roll till exempel. Och vill jag skapa ytterligare tärningar här nu då? Ja, kan jag väl göra det då? Eller 10 tärningar, eller hur många det är nu jag behöver. Då får jag 10 uppsättningar av de här objekten som innehåller dels egenskapen, dels metoden. Och när vi börjar liksom komma upp här i så många olika objekt. Ja, då är det väl väsentligt att vi vet och förstår innebörden av this inuti metoderna. Så i det här fallet nu på rad 13 och 16 så skapas alltså två helt separata objekt. Så två helt separata objekt som die refererar till respektive die to refererar till. Och det de här objekten innehåller, vad är det för någonting?
Jo, det är ju de där sakerna som vi hittar där, va? Face value och roll. Nackdelen med det här sättet, det har vi redan berört här under innan pausen. Det blir ju att skapar jag två objekt, okej, då har ju varje objekt sin face value. Det är okej, för har vi två tärningar ska vi kunna få så att säga två resultat av tärningarna, va? Som är oberoende av varandra. Men de innehåller ju även koden för roll i båda fallen. Inget stort problem alltså om vi har två stycken tärningar bara. Det gör ju ingenting om den här lilla funktionen med en sats i dupliceras. Så att den finns på två ställen alltså. Gör absolut ingenting. Men ponera här nu då att vi har återigen då 1 miljon tärningar. Eller vad det nu är för någonting vi har. Och det finns 1 miljon uppsättningar av den här metoden. Eller att vi har ett objekt som innehåller inte bara en metod utan kanske innehåller 20 metoder. Då kan det börja bli ett problem. Det är sällan det är det. Men man ska vara medveten om att det fungerar på det här sättet. Men som vi tidigare visade, en lösning på det här problemet, det är ju liksom att respektive objekt behöver inte hålla den där funktionen, utan funktionen roll, den kan ju finnas någon annanstans. Och sen så kan ju bara den här referera till samma funktion då. Det gör inte det här factory. Den ordnar inte det här åt oss. Men det är, så skulle man ju kanske vilja ha det då. Vi får väl se om vi kommer dit. Men factory är en enkel funktion som returnerar ett objekt och objektet innehåller egenskaper och metoder. Det är det simplaste designmönstret beträffande det här med att skapa objekt egentligen. Och det var det första som kom och användes också i JavaScript-världen. Kan jag nog säga egentligen utan att skarva för mycket. Första det namngivna sättet att göra det på i alla fall. Alltså vi kan ju bara nämna en grej som jag inte sa här. Och det är kanske inte helt oväsentligt. Vilken typ är objektet som skapas? När man gör det på det här sättet med ett factory. Och sättet, alltså typen som det här blir, det blir objekt och ingenting annat. För det är ju ett objekt som vi skapar här med en objektliteral. Det är det som vi returnerar sen, va? Så det kan inte bli någonting annat än ett objekt. Men ibland så kanske man är i behov av då att fråga ett objekt av vilken typ är du? Och får man tillbaka objekt? Jaha, so what? Jag kanske vill få tillbaka att det är ett tärningsobjekt istället. Men det kan jag alltså inte göra när man skapar objekt på det här sättet. Det här beroende på lite ens ryggsäck kan man tycka att det är ett stort jätteproblem. Om man är ryggsäcken som jag har så tyckte jag att det här var ett stort jätteproblem. Eftersom jag är van att komma från starkt typat språk. Så det tog ett tag att lämna det där bakom så att man behöver inte alltid veta exakt vad det är. Det finns finns ett begrepp här nu då som heter duck typing. Och det har liksom, alltså, låter det som en anka, ser ut som en anka och flyger som en anka, då är det en anka. Så med andra ord, tittar vi på ett objekt och så kollar vi om det där objektet har egenskapen face value. Den har egenskapen color, färgen på tärningen. Och sen så har den väl eye color också kanske eller någonting sånt där. Men vi är bara intresserade av face value för då säger vi tärning. Så då säger man duck typing då, liksom, ja, har objektet vissa egenskaper, vissa metoder, då är det där. Alltså, kan det här objektet flyga? Kan det rulla framåt? Okej, då är det ett flygplan.
Har den inga vingar och kan inte flyga, då är det inget flygplan. Sen att den har en katapultstol, det gör liksom ingenting. Det har ingenting med flygplan att göra i alla fall, va? Men vi ska inte syssla med duck-typing här, utan vi vill veta lite mer om objekten som vi skapar. För när vi tittar på type of die här, då får vi tillbaka objekt. När vi tittar på någonting som heter constructor så är det fortfarande objekt. Vad den där constructor är för någonting får vi se. Om jag nu tittar på vilka egna egenskaper som det här objektet har, då får jag tillbaka en array med face value och roll. Så det är inte bara egenskaper, utan det är också även metoder som finns. Det motsvarar väl av keys, det där objekt.keys kan jag tänka mig. Men getOwnProperty, och så kan jag då fråga ett objekt, vilka metoder och egenskaper har du? Vi tittar på nästa designmönster här. Constructor. Nu börjar det likna någonting. För när vi tar och skapar objekt egentligen, alltså framförallt i, ska vi kalla det då, icke-förhistorisk JavaScript, alltså lite modernare JavaScript-kod, så brukar vi alltid skapa objekt med hjälp av det reserverade ordet new. Och det där har ni ju faktiskt, i alla fall ni som har gjort examinationsuppgiften, skrivit 3 gånger, åtminstone. Nämligen när ni kastar undantag, va? Throw new error, throw new, eller om det nu var type error, jag kommer inte ihåg riktigt det där. Men ja, det var många som undrade, vad sjutton gör man där då? Det går ju lika bra att strunta i att skriva new. Ja, det gör det med gamla typer som finns. Åtminstone i alla fall. Men när vi skapar det här och skapar objekt, då ska vi alltså vänja oss vid att vi skriver new. Så då skriver man alltså new och sen så namnet på den här funktionen som man anropar för att skapa objektet. Och namnet på funktionen här i det här exemplet är die. Nu ser det lite annorlunda ut här. Skulle jag använt mig av det där kommandot som Johan lärde mig här, men som jag glömt bort vad det var för något, för att ta bort alla kommentarer. Men. Nu returneras det inte längre något objekt här, som ni ser, va? Till skillnad mot factoryt. Men det gör det. Det här är bara ett lite annorlunda sätt att skriva det på egentligen. Så die här nu då är det som man kallar en konstruktorfunktion. Skiljer den sig egentligen från en vanlig funktion då? Ja, inte alls egentligen på något sätt. Det är bara en liten annan namngivningsstandard man har. Bara för att man ska kunna särskilja konstruktorfunktioner ifrån vanliga lösryckta funktioner egentligen. Så på rad 3 där så ser ni ju att die står med stort D. Och det har att göra med att det här är att betrakta som en konstruktorfunktion, och när jag använder av en konstruktorfunktion för att skapa ett objekt så skriver jag new och sen namnet på konstruktorfunktionen. Nu behöver ni ju inte ni till exempel i examinationsuppgiften skriva new math när ni jobbar med typen math, max, min och math, max. Eller random som det står här. Det har att göra med att det ser lite annorlunda ut där. Vi ramlar inte in på det för tillfället. Men inuti den här konstruktorfunktionen, där skriver jag vilka medlemmar som det här objektet ska ha. Och i det här fallet så har vi då egenskapen face value på rad 4. Och vi har metoden roll på rad 5 och framåt där. De ser ungefär lika ut som tidigare, va? Men här skriver man this då. För vad är det för någonting som ska initieras av den här konstruktorfunktionen? Jo, det här objektet som vi håller på att jobba med. This. Refererar ju till det här objektet som vi jobbar med. Och
objektet skapas med hjälp av new. Så skriver vi new och så namnet på konstruktorfunktionen, eller vilken funktion som helst faktiskt. Så får vi tillbaka en referens till ett objekt som har blivit skapat. Det som gör att die betraktas här mer eller mindre kan vi väl säga då, som en konstruktorfunktion, det är just att det står new framför. Men vi skriver innehållet i den här funktionen på lite speciellt sätt med this bland annat där. Men då får vi ett objekt, precis som i de andra fallen, ett die-objekt som vi har lite längre ner här, som den här referensvariablen här nu då refererar till. Vi kan plocka ut ett egenskapsvärde, vi kan anropa en metod som finns på objektet, om jag uttrycker mig så. Det som blir lite intressant här, det är väl ungefär, vad kommer vi att få tillbaka av type of, vad får vi tillbaka av constructor? Om vi nu ska jämföra med hur det ser ut med factory design-mönstret. Tydligen så slumpades det fram en etta. Type of ger objekt fortfarande. Constructor, vad refererar den till? Jo, den refererar till en funktion som heter die. Och sen så har vi då de olika medlemmarna som finns då i det här objektet. Och i det här fallet så är det då face value och roll. Det var ju väldigt snarlikt det som det var tidigare. Skillnaden är function die där, förut så stod det function object. Så på det här viset så kan vi alltså på något sätt få reda på vilken funktion som användes för att skapa objektet. Så nu kan vi väl kanske då säga att objektet är av en viss typ. Det går faktiskt att snoka reda på det, även om det kanske är lite långsökt. Men det går alldeles utmärkt att göra det. Genomgående här, en liten parentes här. Genomgående här när jag deklarerar de här referensvariablerna som die och die2 här nu då. Så skriver jag lätt framför. Det spelar inte någon större roll om jag skriver lätt där. Men det är rätt vanligt att om man tittar på nyare exempel, ny kod, så väljer många att skriva konst framför. Om det är som så att den här referensvariabeln die2 inte ska referera till något annat objekt överhuvudtaget, utan det ska referera till det här objektet. Då kan man inte tilldela die2 ett annat värde överhuvudtaget här om man skriver konst framför. Objektet kan man ändra på, men inte die2. Jag menar, nu använder vi det här sättet att skapa våra objekt på. Hur ser det här ut om vi nu ska skissa upp det där lite hastigt som jag gjort tidigare med vår stack med våra två referensvariabler som refererar till två olika, i det här fallet då, die-objekt som innehåller F1 får stå för face value och innehåller metoden också, va? Fortfarande ingen skillnad. Alla metoder hänger med varje objekt. Så har vi 1 miljon tärningar så finns det 1 miljon uppsättningar av funktionen som heter roll. Och så kanske man inte vill ha det, och det har jag redan diskuterat. Alltså att det skulle vara mycket bättre om det fanns funktioner kanske på ett enda ställe, för då slipper den vara duplicerad. Eller finnas 1 miljon uppsättningar av den. Aj då, det var ju helt fel. Minimera skulle jag göra.
Okej, okay, factor pratat om. Så kommer då constructor, där man använder new för att skapa nya instanser av objekt. Väldigt, en massa nya begrepp här idag, va? Så new die där skapar alltså en ny instans av ett objekt. Skapar ett objekt, skapar en ny instans. Ja, det finns många olika sätt att uttrycka sig på. Alla innebär hur som helst att det skapas ett nytt objekt. Den här konstruktorfunktionen som vi ser så här saknar ju parametrar. Men okej då, jag vill kanske skapa ett objekt och skicka med lite data i samband med att jag skapar för att initiera de olika egenskaperna. Det är ju helt möjligt att göra. Jag menar, det är ju en funktion för skjutsingen. Så i det här fallet så kan man ju skapa en enkel person som heter Nisse och som är 42 tydligen här. Och då överförs ju Nisse till name och 42 till age. Och name och age tilldelas sen this.name och this.age. Så då blir det ju knutet till det objektet tillsammans med att vi skapar det, va? Så det är helt okej att göra. Så jag menar, de här objekten, de är återigen två helt identiska objekt, så när som på egenskaperna name och respektive age. Annars är objekten likadana. Och det är det som den här konstruktionen, så att säga, konstruktorfunktionen, hjälper till med att säkerställa. Det förändrar inte på något sätt hur i det här fallet talk fungerar. Den är knuten till varje objekt som vi instansierar. Så i det här fallet så har vi ju simple person 1 och simple person 2, två referenser till två sådana här simple person-objekt. Varje objekt innehåller name, age samt metoden, koden för metoden talk. Men det går jättebra såklart att ha en parameterlista här. Nu behöver vi närma oss det som vi vill göra här då, nämligen att ha separata objekt med separerade egenskaper men gemensamma metoder. Då behöver ju inte metoderna vara, finnas i flera exakt likadana upplagor. Och då jobbar vi med ett designmönster som heter Constructor Prototype. Och det här designmönstret, det är det som ni ska använda av åtminstone för ett av objekten i examinationsuppgiften. Det här är ett vanligt designmönster. Ett vanligt sätt att skapa objekt på. Eller typer på. Oj då, jaha, fick man en uppdatering på köpet där. Okej. Då ska vi se lite hur det här fungerar. Här har vi en konstruktorfunktion då. Precis som den såg ut som tidigare. Det som är bortlyft härifrån, det är alltså funktionen eller metoden som fanns inuti här, va? Utan istället så har vi hängt i den här funktionen som heter roll, inte direkt på die här utan på die.prototype. Och prototype, det är helt enkelt en referens till ett objekt som innehåller en metod. Ingenting annat. Det är inte konstigare än så, eller så konstigt är det. Och här inuti så kan vi då skriva this. Effekten av det här då? Ja, hur ser det här ut då när vi tar och skapar en ny tärning här och vi låter i det här fallet die där som är markerat, där refererat till den här då. Ja.
Vi ritar upp det här på nytt igen. Först stacken. Nu ritar inte jag upp det här exakt hur det fungerar, utan det blir lite förenklat, va? Eller är det meningen att det ska vara det i alla fall? Och det där refererar till ett objekt som innehåller face value. Var någonstans har vi tagit vägen med vår metod då? Jo, här finns det ju en prototyp också då. Jag ska inte rita det här exakt hur det ser ut, det kommer en föreläsning lite längre fram. Men i princip kan vi bara säga så här att det här objektet har tillgång till roll via prototype. Så när man anropar det på det här viset då med die.roll, så är det alltså, då säger vi till via die här att vi vill att det här objektet ska köra metoden roll. Okej. Okay. Och när vi kör den här roll här nu då har vi ju this där. Och this när vi exekverar den där koden hamnar på stacken. Och this refererar till det där objektet, va? Skapar vi flera objekt här sen då? Hur ser det då ut då? Ja, vi fortsätter väl med våra nuffror här. Så die to. Och då kommer det att referera till ett nytt die-objekt som innehåller face value. Och den refererar ut till samma funktion roll som ligger på prototypen. Ja. Finns det bara en enda ställe som den här funktionen roll finns. Det spelar ingen roll om jag har ett objekt eller om jag har en miljon objekt. Roll finns bara på ett enda ställe. Det enda som vi så att säga behöver duplicera här nu då, det är egenskaperna. Såklart, eftersom olika tärningar håller olika face value. Och hemligheten med att det här kan fungera då, det är just att man har förståelse för this. Vad det är för någonting som händer och sker med den. Ja, sorry på distans att jag inte stänger av micken. Finns det alltså de här... Alltså JavaScript kan man ju skriva på så oändligt många olika sätt, men ett annat visar ju det. Examinationsuppgiften, att det går att skriva den uppgiften på jättemånga olika sätt. Men det gäller även såna här saker och resonemang runt omkring hur ska vi skriva JavaScript-kod, vad är okej att skriva, vad är det enklast att skriva och så vidare. Då finns det ju de alltså som hävdar att man ska i största möjligaste utsträckning sträva efter att inte skriva kod som använder this. Eftersom det är så jäkla svårt att förstå sig på det. Eller eftersom det beter sig så olika i olika situationer. Jag tillhör inte den skolan, kan jag säga. Då skulle jag inte stå och prata om de här designmönstren i så fall. Då skulle jag lägga fokus på någonting annat. Det jag vill säga egentligen runt omkring det här är att det är väsentligt att man förstår det här. För annars blir det svårt att programmera. Och ett sätt att få förståelse för det här är väl kanske titta på den här föreläsningen och inte bara en gång utan kanske två gånger och jobba med övningsuppgifterna och tänka lite, vad är det för något som händer egentligen? Sitta där och rita med papper och penna. Det underlättar när man ska lära sig det här. Jag menar, de enkla grejerna som jag ritar upp här egentligen, de här skisserna, det är ungefär så som det ser ut i mitt huvud när jag tänker runt omkring de här grejerna. Det är mina metaforer. Ni får väl skapa era egna, för jag kan inte ge er några, utan det, ja. Ni får fundera själva runt omkring det där, hur ni vill själva beskriva det där.
Nu har jag hållit på för länge med det här, så de här grejerna behöver inte jag sitta och rita på papper, med papper och penna. Utan jag fokuserar på andra saker, algoritmer som jag behöver rita upp innan jag kodar dem. Så sen hur det språket fungerar, det behöver jag sällan fundera närmare över. Men ni kan vara hjälpta av det i alla fall när ni ska lära er att förstå det här. Det här kan man ju utveckla flera olika steg såklart. Vi kan fylla på med fler metoder, fler egenskaper. I nästa vecka, eller om det är nästa vecka, då kommer jag att prata om någonting som heter arv också dessutom. Va? Så det här med Construct a Prototype, det är inte färdigt i och med det här. Utan vi kan lägga på mer komplexa saker faktiskt. Tror det eller ej. Men i alla fall, med det här Construct a Prototype designmönstret så kan vi alltså få metoder att vara gemensamma för alla instanser som är skapade av en konstruktorfunktion. Här har vi samma designmönster, det är alltså ett Construct a Prototype designmönster. Det är bara ett annat problemområde. Så istället för en tärning så är det en person. Och personen i fråga har ett namn och en ålder. Den här personen kan snacka lite, tala om vem personen är och hur gammal personen är. Så där sätter väl en brytpunkt där då. Vi har en konstruktorfunktion, person, name och age. Vi kan skicka med två stycken argument när vi anropar den här konstruktorfunktionen. Och det gör vi med hjälp av new. Och då kan vi skapa och initiera de här objekten vid ett och samma tillfälle. Inuti den här konstruktorfunktionen nu då så har vi this.name som tilldelas name där på rad 4 och sen age på rad 5 där vi tar hand om kanske på ett övertydligt sätt då vad age och name har för några värden. Därefter på rad 8 till och med 10 där då så har vi en funktion som heter talk. Och den här metoden då kan respektive instans då av person då anropa och this.name och this.age få sina värden från det anropande objektet. Det är fel att uttrycka sig så, men det blir rätt i huvudet på er om ni tänker så. Jag tänkte att vi skulle köra debuggen här nu då och se hur det här beter sig och ser ut egentligen. Va? Jag tror vi gör det enkelt för oss. Jag sätter brytpunkter inuti konstruktorfunktionen och så sätter vi det på talk också för säkerhets skull. Och sen så kör vi väl igång det här. Förhoppningsvis. Sådär. Let person, new person, rad 12 står på tur att exekveras. Och vi hoppar väl in i den där då. Och då hoppar vi in i konstruktorfunktionen. Och vi ser ju vad parametrarnas värden är. Age har värdet 42 och name har värdet Nisse. Och det stämmer väl överens med vad som står i anropet på rad 12. Va? Och det här objektet då. Det ska väl finnas någon automatisk variabel. Ja, den heter person.
eller this som refererar till ett personobjekt. Den innehåller ju inte någonting annat än någonting som heter underscore underscore proto underscore underscore, och så glömmer ni det. Men då kan vi lägga till en egenskap till det här objektet som vi håller på att skapa, och name Nisse lägger vi till. Det står inte this.name här, utan det är ju this står ju där uppe som ni ser, va? Och sen så lägger vi på age också. Och sen så lämnar vi den här funktionen, och då går this upp i rök. Nu refererar this till någonting annat. Vi fick ju en fråga här tidigare om det fanns this utanför, och där ser vi beviset på det. Men person one här nu då. Refererar till ett personobjekt som ni ser där, vars age och name är sagt till 42 och Nisse, va? Vi tar nästa objekt, och då ska vi skapa det här objektet, men nu är age och name 7 respektive Ellen, va? Och där objektet initieras. Och tittar vi på objektet som person 2 refererar till, så ser vi då att person 2 refererar till ett objekt vars name och age är Ellen respektive 7. Och fortfarande är det ju så klart här nu då att person 1 refererar till ett helt annat objekt vars name och age är Nisse och 42, två helt separata objekt med olika egenskaper, värden. Egenskaperna är exakt de här, egenskapernas namn är exakt de här, samma, men värdena är olika. Sen kan vi väl hoppa in i den här funktionen då. Och nu var det ju person 1 som anropade den här funktionen. Det är den som kör koden, det är den som kör funktionen. Vi kan tänka så. Och person 1, liksom, det är ju det objektet som innehåller Nisse och 47. Så när vi är inuti den här funktionen så är det ju this som refererar till samma objekt som person 1 refererar till. Och det ser vi här ute då, under watchen här då, att här är this, det är ett personobjekt, ett objekt som är typen person, som innehåller Nisse respektive 42. Så när man gör konsol log här nu då, så borde det komma ut jag, Nisse, är 42 år. Och det gör det ju. Sen kommer vi ner här till person 2 som ser till att metoden talk ska exekveras. Då hoppar vi in i den. Och i det här fallet nu när det är person 2 som har initierat det här exekveringen av metoden talk, så kommer this att referera till samma objekt som person 2 refererar till. Det ser vi också under watchen där. Det är ett personobjekt och name och age har värdena Ellen och 7. Följaktligen när vi kör den här satsen här, så borde det komma ut jag, Ellen är 7 år. Och det gör det ju. Så de här två objekten här nu då delar alltså på en och samma metod. Och med hjälp av this så kan vi få reda på vilket objekt det är som har initierat anropet av metoden. Och vi kan komma åt det objektets egenskaper. Fattar man det här exemplet, då har man förstått väldigt mycket.
Sen är det bara liksom en skalfråga, alltså skala upp det här. Fler metoder, fler egenskaper. Fler konstruktorfunktioner. Det här innehåller kärnan i det hela, så långt i alla fall. Va? Och det är det här som ni behöver ungefär, kan jag tänka mig, för att börja jobba med vissa delar av övningsuppgifterna. Inte alla kanske, va? Okej då, klass syntax eller klassyntax, bara syntaktiskt socker. Vad innebär det här då? Ja, det här är någonting som är nytt, eller relativt nytt. Ja, nu är det några år sedan faktiskt som klassyntaxen kom till JavaScript. Det fanns väldigt många som var emot att det här infördes i språket. Man argumenterade för att det här är bara en massa tjafs som ni stoppar in i JavaScript bara för att locka över alla som håller på med C++, Java, C-sharp och så vidare. Bara för att de ska kunna använda det här, vårt språk. Då ska ni inte liksom kladda ner språket med massa ytterligare konstig syntax. Det är en syn på det här. En annan syn på det är jättebra, vad bra, nu får vi ett enklare sätt att uttrycka oss. Egentligen istället för att hålla på med det här med constructor prototype design mönstret. För det här är ingenting nytt, det tillför egentligen ingenting nytt under huven på JavaScript. Det är exakt samma sak som vi har pratat om här tidigare, bara ett annat sätt att skriva det på. Och sen så görs det här om till, gissa vad? Constructor prototype. Använder man det här sättet om man inte är så erfaren programmerare så har väl Johan och jag dragit slutsatsen att man kan skriva bättre kod med hjälp av det här. Kan man skriva bättre kod som är lättare att förstå så tycker jag att det är av godo. Sen om det kan bero på att man har så urusla lärare som inte kan lära en att hur man skriver kod med constructor prototype, det ska vi låta osagt då. Eller vad det nu kan tänkas bero på. Men det här är som ni ser framför er, det är exakt det som var på föregående bild. Ingen skillnad överhuvudtaget i slutändan. Om vi bara struntar i att det står class die där och lite roll och såna här grejer så kan vi då bara konstatera die face value, output put for, type of die, det är object, die constructor, det är die, vi har get own property names, die, face value. Get en och sen är det på prototypen, constructor och roll. Då tittar vi på prototypen där, va? Jag ska bara se, hade jag inte någon sån bild här? Ja. Här har vi ungefär motsvarande bild. Face value 4, fan det var samma till och med. Mm-hmm. Ja. Det hade det inte behövt vara. Type of die, det är object. Constructor, det är die. Get own property, face value. Och sen så har vi die property där också, constructor role. Eller roll. Så den här syntaxen, alltså att skapa en typ då som heter die. Är helt ekvivalent med det som vi ser här. Det är exakt samma utskrift där, va? Exakt. Så bara genom att titta på de avslutande fem satserna här så skulle inte jag kunna säga den ena är skriven med constructor prototype och den andra skriven med klassyntax. Omöjligt. Syntaktiskt socker. Ett skalbart lager ovanpå som gör det lite enklare att skriva. Och vad ska jag som hastigast säga någonting runt omkring det här utan att dra över för mycket? Jag kan inte räkna. Hur många bilder som var kvar, det var ju jäkligt klantigt. Så istället för function här så skriver man class först. Och så namnen på klassen då. Och sen så skriver man hela. Allt det, alla medlemmar som klassen ska innehålla. Mellan klämparenteser. Den här innehåller två olika metoder.
Constructor får det bara finnas en enda av. Det är den som anropas när man skriver new die. Och det är här som jag kan ta och skapa och initiera mina egenskaper. I det här fallet så har jag bara för tydlighets skull skrivit this.faceValue tillhörs undefined. Jag behöver inte skriva undefined här egentligen, för den får det värdet om den inte finns. Sen så står det roll här rakt upp och ner på rad 7 till och med 9, va? Hänger den på prototypen eller hänger den på i min konstruktor här på något sätt? Skapas det liksom en roll för varje objekt som jag skapar här nu då? Nej, det gör det inte. Utan den där, alla metoder som man skriver på det här viset, de fastnar alltså på prototypobjektet. Så den skapar jag 10 stycken die-objekt här, så kommer det finnas en instans som innehåller, eller ett objekt som innehåller funktionen eller metoden roll. Och sen så finns det 10 övriga objekt som innehåller face value. Så endast en upplaga av funktionen roll kommer att skapas här. Och det är det här sättet som troligtvis ganska många av er kommer att använda er av i kommande kurs när ni tar och jobbar med olika typer av komponenter. För det förenklade sättet att skriva betydligt. Sen finns det väldigt mycket mer såklart och runt det att säga. Liksom, vad är det för någonting man kan jobba med klasser och klasssyntax, här statiska metoder och vad det nu kan vara för någonting. Är JavaScript färdigt? Nej, det är det inte. Det kommer nya grejer varje år. Vi får se vad de stoppar in i den här saken. Det finns vissa brister om man tittar på andra språk som man kanske saknar här. Som är lite stökigt att ordna till. Men just den här biten, det blir lagom enkelt faktiskt. Vad är det för några fördelar då? Om vi ska bara titta på den aspekten som Johan och jag tycker då, när vi tittar på hur det här användes förra året. Genom att skriva på det här viset så får man ett helt annat hjälp att strukturera och organisera sin kod. Och ju bättre man får struktur och organisation av sin kod, desto enklare är det att hitta i den och skriva den överhuvudtaget och tänka rätt runt omkring saker och ting istället för att skriva en massa lösryckta funktioner. Det är ingenting som utesluter såklart att man kan skriva bra kod med så att säga lösryckta funktioner heller. Alltså. Men vi upplever att det är en längre mognadsprocess att göra det. Här kommer man lite fortare fram faktiskt. Men ni ska kunna behärska båda delarna. Och såklart här så kan man skicka med argument precis som man kunde. Motsvarande exempel som tidigare. För att jag använder klassyntaxen här. Konstruktorn har då name och age i det här fallet. Kan skicka med lite data när vi skapar objekten. Och ska bara nämna då ett relativt hyfsat nytt designmönster. Jag har faktiskt inte läst på det här inför året. Det kanske har hänt en hel del på den här fronten, men man kan väl säga att den som har hittat på det här, det är sådana som inte tycker det är så trevligt det här med Klas. Utan då måste vi ju ha något annat sätt att skapa objekt på som är enkelt och bra och vad det nu kan finnas för andra skäl till det här. Och det här bygger lite på att man samlar, i alla fall som jag har valt att presentera det här, va? Och det här bara för att det ska knyta an lite till de tidigare exemplen. Så har vi samlat metoderna i någon typ av bas här, va? Eller prototyp om vi så vill. Mm. Och sen så tar vi och skapar ett nytt objekt här. Och sen så lånar vi in och hämtar vi in lite funktioner som finns i den här prototypen där. Det är ungefär så som Constructor Prototype det här faktiskt. Man kan tänka runt omkring det ungefär på samma sätt, på ett annat sätt att uttrycka det på.
Den där historien, value, writable and numerable, configurable, vad motsvarar det där då? Jo, hade jag skapat det här objektet på det här sättet. Vi skriver det också, undefined. Det ska stå undefined. Så är det motsvarande precis exakt samma sak. Vi får en egenskap som jag kan ändra värdet på, som jag kan konfigurera, och jag kan så att säga, fråga det här objektet vilka egenskaper den har. Ändrar jag true där till false istället, så kan jag inte förändra den här egenskapens värde. Så här kan man ha full kontroll alltså på de olika egenskaperna på ett relativt enkelt sätt. Och det är väl det som kanske gör det här intressant ur vissa aspekter då, att man kan styra det här beteendet med om jag ska kunna ändra värden och inte. Det kan vara en aspekt på det hela. Det här sättet att skapa objekt på, om jag jämför med tidigare förra årets kursomgång, behöver ni inte göra examinationsuppgift 2. Däremot så förekommer det alltså i övningsuppgifterna. Men på något sätt, ni ska ha liksom känna till att det finns ett smörgåsbord där ute att skapa objekt på, att organisera sin kod på. Och det här är tre olika exempel här, de här avslutande, som är rätt vanligt att man jobbar med. Sen finns det såklart en skog till med massa, på massa olika sätt då. Det här är långt ifrån de enda som jag tagit upp här, från factory till constructor till constructor prototype till class syntax till OOLOO. Här finns ju ett gäng till, va. Det här är bara några som jag har valt ut här. Men constructor prototype och class, de ska ni definitivt ta med från den här kursen. Så ska jag bara se vad det är på den sista bilden. Same, same but different. Här var det en person istället för tärning igen. Men exakt samma designmönster. Jag har försökt göra så i den här presentationen att jag har en tärning och jag har en person. Och så är det två exempel, alltså olika sätt att implementera det här på, bara för att ni ska kunna se två olika sätt eller två implementeringar av samma designmönster med lite olika metoder och egenskaper. Same, same but different. Slightly. Typ. Det var det hela idag. Tack för idag.